En banan kostar 6 kronor och ett päron kostar 2 kronor mindre. I skolans kafeteria kostar 3 päron lika mycket som 2 bananer. Ställ upp en ekvation. 3 päron, alltså 3 päron. Så, 3 stycken päron lika mycket som 2 bananer, eller? Kostar 3 päron lika mycket som 2 bananer. Ja, det här är A redan. B. Vad kostar en banan? Så om vi multiplicerar in den så har vi 3x. Så 3 med 3, eller addera med 3, multiplicera med negativ 2. Är lika med 2x. Så har vi 3x. Subtraherar med 6. Är lika med 2x. Om vi subtraherar båda led med 2x. Här vi måste samla alla våra x. Så har vi x subtraherar med 6 är lika med 0. Det där är 0. Den här båda. Så där har vi båda led med 6. Så en banan kostar 6 kronor. Så päron 4 kronor om man vill veta det.